Vi ska ta och titta på 3 exempel på det här med radianer. Och då kan vi börja med att räkna om från en vinkelenhet till en annan. Och då ska den första här då räknas om från grader till radianer. Alltså ange vinkeln 102 grader i radianer. Och då vet vi ju det att 360 grader det motsvaras ju av 2 pi radianer. Och då vet vi också då att 1 grad delar vi på 360 här. 360 där. Då får vi ju 1 grad här. Motsvaras av 2 pi genom 360 radianer. Och ska vi då ha 102 grader så motsvaras det av 102 gånger 2 pi genom 360 radianer. Och det får man ju slå på räknaren då. Och gör vi det ska vi se vad vi får. Då får vi 102 gånger 2 pi genom 360. Det blir 1,78 radianer. 1,78 radianer. Och det brukar vara lättast tycker jag. Jag tycker det är lättast att hålla koll på den här. Man bestämmer sig för den här. 360 är 2 pi radianer. Och så delar vi på 360 om vi ska ha ut vad 1 grad är. Vi delar ju på 2 pi om vi ska ha ut hur mycket 1 radian är. Och det ska vi göra på nästa exempel här. I nästa exempel ska vi ta och ange vinkeln 1,5 radianer i grader istället. Så då vill vi ha reda på vad 1 radian är. 360 grader och 2 pi radianer. Vi vill ha vad 1 radian är, då delar vi på 2 pi där och 2 pi där. Då får vi att 1 radian motsvaras av 360 genom 2 pi grader. Och vi ska ha 1,5 radian. Vi tar alltså bara 1,5 radianer motsvaras då av 1,5 gånger det här. Och då slår vi det. 1,5 gånger 360 genom, eftersom vi ska slå vi ska ha multiplikation nämna här så får vi slå parentes där. 2 gånger pi. Så där. 85,9 grader. Ange vinkeln 3 pi fjärdedelar i radianer. Vi gör precis på samma sätt. 3 pi fjärdedels radianer i grader ska vi ha det, ja. Radianer motsvaras då av 3 pi fjärdedelar gånger 360 genom 2 pi. Och då kan vi förkorta bort pi direkt här. Och vi skulle kunna förkorta bort med 4 här också, men jag slår det här. Då blir det så. 3 gånger 360 genom 4 gånger 2 är 8. Det blir 135 grader. Så där. Då ska vi ta och lösa en ekvation också i radianer. Och då vet vi ju det att när man löser en sån här funktion eller en ekvation så kommer ju sinus ha 2 lösningar. Den ena är ju vinkeln och den andra är 180 minus vinkeln. Och ska vi räkna i radianer så är det bra att veta att 180 grader motsvaras då av pi radianer. Det är ju den ena, vi kommer använda pi istället för 180 alltså. Ja, sen gör vi som vanligt. Vi löser den här. Sinus 2x plus
pi fjärdedelar är lika med 0,5. Vi kommer få två lösningar här. Vi börjar med den lösningen som man får om man använder sig av räknaren. Då får vi ju 2x plus pi fjärdedelar är lika med. Vi kan ju titta på den här. Vi har ju den på som ett exakt värde här. 0,5 sinus, det är ju en halv det. Så sinus en halv, det är pi sjättedelar, 30 grader. Pi sjättedelar. Pi sjättedelar plus 1 gånger 360 grader. Om 180 grader är pi så är vi 360 är 2 pi. Det är ju bättre att kunna använda de här exakta värdena än att slå det på räknaren. Men ska vi slå det på räknaren då, som sagt, så måste vi ställa om till radianer här. Så. Och så slår vi second sinus 0,5. Går i 0,52. Och slår jag pi sjättedelar här, pi genom 6, så får jag 0,52. Men det är ju bättre att kunna använda ett exakt värde här istället för att använda det decimaltalet. Och de exakta värdena, det har vi pratat om. Det är den ena lösningen. Den andra lösningen är ju 2x plus pi fjärdedelar är lika med 180 grader minus den här vinkeln. Och 180 grader var pi, alltså pi minus pi sjättedelar. Plus 1 gånger 2 pi. Och då löser vi den här. Och då vet vi det att vinkeln här påverkar inte perioden utan påverkar bara vinkeln där. Så vi börjar med att ta bort vinkeln på denna sidan. Vi flyttar över den till högerledet. Då blir det minus, alltså 2x lika med pi sjättedelar minus pi fjärdedelar plus 1 gånger 2 pi. Och då löser vi den här först. Då får vi 2x. Jag gör om det här till tolftedelar. Det där blir 2 pi tolftedelar. Minus och det där blir 3 pi tolftedelar. Plus 1 gånger 2 pi. Och då blir ju det här 2 tolftedels pi minus 3 tolftedels pi. Det blir minus 1 tolftedels pi eller minus pi tolftedelar. Där. Oj, så ser vi här. Och sen ska vi dela på 2 och när jag dividerar med 2 då kommer både den här och den här påverkas. Och när man dividerar ett bråk med 2 så kommer antingen täljaren att halveras eller nämnaren att bli dubbelt så stor. Och eftersom inte vi har ett heltal men vi har ett udda heltal här uppe så är det bättre att göra den dubbelt så stor. Alltså x är lika med minus pi 24 plus 1 gånger pi. Det har vi den ena lösningen. Den andra lösningen får vi här. 2x plus pi fjärdedelar är lika med, ja då får jag räkna ut vad det här blir. Det här är ju 6 pi sjättedelar. 6 sjättedels pi, 6 pi sjättedelar minus 1 pi sjättedel. Det blir 5 pi. Eller 5 sjättedels pi eller 5 pi sjättedelar. Plus 1 gånger 2 pi. Och sen flyttar vi över den. Då får vi 2x är lika med 5 pi sjättedelar minus pi fjärdedelar plus 1 gånger 2 pi. Vi får 2x är lika med, ja då gör vi det till tolftedelar där. Det blir 10 tolftedelar, 10 pi genom 12
minus 3 pi genom 12 plus 1 gånger 2 pi. Och då får vi 2x är lika med 10 tolftedelar minus 3 tolftedelar är 7 tolftedelar pi plus 1 gånger 2 pi. Och sen ska vi dela med 2. Och eftersom den är udda så skriver vi inte 3,5 tolftedel utan då skriver vi 7 24 istället. 7 pi 24 plus 1 gånger pi. För det påverkas både vinkeln och perioden. Så när man löser ekvationer där vinkeln är uttryckt i radianer så gör vi på exakt samma sätt som vi gör när vi har gradtal eller grader, vinkeln i grader. Skillnaden är att man får hålla koll på här vilka perioder vi har i radianer då naturligtvis och sen blir det ofta mycket bråkräkning här.